Tjena mors, tjena mors. Jo, jag såg nyss att det var någonting som är allvarligt som hände i Biskopsgården igår i Göteborg. Och det då till att en 30-årig polisman har avlidit efter skottlossning. Vilket inte händer varje dag, det är helt jävla sinnessjukt. Men tydligen så, jag har bara läst lite kort här. Han satt alltså tydligen på någon moped. Sen om han var civklädd eller inte, vet jag inte. Men ja, det känns som lite som att han är civklädd och typ en så här spanare. Och de sköt fel snubbe, eller antingen så sköt de men inte för att för den utgången som hände, gissar jag på. Bara för att typ avleda så att de andra kan springa från platsen eller vad fan det var. Det här är sinnessjukt, och jag läste att det var 20-25 polisbilar. Det är nog det största pådraget som funnits i Sveriges historia. Kanske med Alexandermorden, jag vet inte riktigt hur många det var där. Men på 2000-talet så är det nog det här. Alltså, shit alltså. Det här är helt sinnessjukt. Jag skulle läsa på Google-sökmotor. Och då kom Biskopsgården upp, men inte någonting med någon polis. Och jag bara, vad är inte Biskopsgården nu då? Det är en tillskjutning. Och så läser jag att det är en snut. Det är fruktansvärt tragiskt. Och jag hoppas verkligen att de hittar gärningsmännen. Eller gärningsmannen. För det här, att skjuta en polis till döds, att skjuta en polis som överlever, det är grovt nog, men att ha ihjäl en polis, då är man i stora problem. Big trouble. Det, åker man fast, då blir det väl livstid, va? Eller vad är det? Men det ska bli väldigt spännande att följa. Och läsa lite överallt vad folk skriver och så vidare. Men som sagt, det händer inte ofta att en polisman skjuts till döds. Alltså sen vet jag inte om han var uniformerad eller civilklädd. Jag lutar mig åt att han kanske var civilklädd eftersom att han körde på moped. Jag har aldrig sett en polis köra på en moped faktiskt. Motorcykel däremot, det är rätt vanligt. Men moped, nej. Och att han bara blir 30 år gammal, det är sjukt. Hade det varit en gubbe som var 60, dubbelt så gammal, då hade man ju, alltså, förstår du vad jag menar? Den här killen var nyexaminerad, om man säger. Så han hade livet framför sig. Hade det varit en 60-årig gammal gubbe, då hade den gubben liksom levt ett ganska långt liv ändå. Men ja, det här är sinnessjukt alltså. Så att om man är kriminell i Biskopsgården.